Hej allihopa! Tack för att jag får komma hit idag. 7 billion, det är antalet människor i världen ju. Och det är ungefär så många, det är ungefär så många människor som pratar med varandra, i alla fall snart. Jag tänkte börja med att fråga om ni har lust att ställa er upp en gång. Så här. Bara så att alla vaknar lite till liv. Och så bara skaka lite på armarna och skaka lite på benet. För ni har ju suttit så pass mycket idag. Ska vi ta 10 armhävningar? Nej, jag skojar bara. Så får ni gärna sätta er ner igen. Ja, där går gränsen. Är ni en Twitter-generation som är här inne? Hur många använder Twitter när ni badar? Allihopa. Om det är så att ni vill prata om någonting eller ställa några frågor eller diskutera någonting som berör det här med fiber till fler, så kan ni göra det under den här hashtaggen fiber till fler 2014. Det är egentligen först när man förlorar någonting som man vet hur viktigt det är för en, eller hur? Alla kommer väl ihåg mig på högstadiet då. Man tappade en kärlek och så var man helt knäckt efteråt. Och lite så kände jag i förra veckan när jag tog hit de här grävmaskinerna till min tomt. För att jag bor här uppe och jag skulle göra en uppfart till vägen där jag skulle kunna ställa mina bilar. Och jag har ju fiber i marken. Och jag försökte få någon att komma dit och förlänga den där fibern, men det gick inte och grävan stod där. Och han sa till mig att det är 50-50. Att vi räddar fibern om vi spränger. Kör på, sa jag. Det är en bra chans. Pang, sa det. Och fibern rök. Och då känner man direkt så här. Vad gör jag nu? Vad händer? Så jag rusar upp. Det här var precis innan man skulle dra till dagis med barnen. Jag är tvåbarnsfar. Snart trebarnsfar. Ni förstår vilken kaos det är hemma. Och så möts man av det här. Det här är min äldsta son. Som ligger och är fly förbannad på mattan i sovrummet. iPaden är kastad, det gör inget i första generationen, de tål väldigt mycket. Och jag försöker förklara för honom att det är ju inte allt det här. Men för dem är det ju det. Och så börjar jag fundera på, vad har vi egentligen i mitt hem, där vi bor, som vi använder dagligen, som kräver fiber? Och vi är en hyfsat vanlig familj tror jag. Så att jag tror att ni kommer känna igen er lite i det här. Så börjar man gå igenom de här sakerna. Först och främst. Så jag tv hemma från Telia och den är inkopplad på fibern. Det var väl det min son här upptäckte först. TVn slutar fungera. Och sen så märker jag att även Netflix slutar fungera. Är det någon som brukar köra eller många som använder Netflix? Det är ganska utspritt nu för tiden. Alltså att man tittar på film över en webbtjänst som heter Netflix. Och sen märker man att ljudsystemet är utslaget. Sån här Sonos-anläggning finns ju massa. Allt det där går ju på wifi och mitt wifi drivs utav fiber. Och till och med vågen är ju uppkopplad. Så där man ser hur mycket fettmassa man har och hur mycket man väger. Till och med den är ju numera uppkopplad på wifi. Och sen är ju vågen kopplad till någon applikation, Runkeeper eller MyFitnessPal. Så när mitt VLAN slås ut, då tror mina kompisar att jag ligger hemma och sover. För de kan inte följa vad jag väger och hur jag tränar och så vidare. Fruktansvärt, eller hur? Ja. Så internet smyger sig in i fler och fler saker i våra hem. Man spår att i en tvåbarns tonårsfamilj så kommer man runt 20-20, ungefär 50 saker i sitt hem som har en uppkoppling till internet. Och då är det ju mer än bara tv och iPads. År 2008 var första gången som antalet prylar kopplade till internet var fler än antalet människor på jorden. Så det här kallas för Internet of Things. Det är en sån här branschterm. Känner ni till den allihopa? Lite mer eller mindre. Passa er, annars får ni göra 10 armhävningar.
Och senast för 2 veckor sedan så kablar man ut över hela världen att Google har gått och köpt ett bolag som heter Nest. Det här var ett litet företag som Google redan tidigare genom sitt riskkapitalbolag hade investerat pengar i 2 gånger. Och nu gick man och köpte det kontant för över 3 miljarder dollar. Och då blir ju frågan, vad gör Nest och varför är Google så intresserad av det? De har 2 produkter. Det är det de betalar så mycket pengar för. Och de här finns nu i många länder, även i Europa, som Spanien, Tyskland, Frankrike och England, finns inte i Sverige än, eller ett nordiskt land. Men det är en termostat som du sätter i ditt hus och så lär känna dig när du, de vet när du lämnar hemmet, när din familj lämnar hemmet, de vet när ni kommer tillbaka. Och 2-3 veckor efter man har köpt den här och satt upp det på sin vägg så har den lärt sig exakt när vi kommer och går. Och när vi går hemifrån, vad tror ni termostaten gör då? Vrider ner temperaturen i huset. Och när ni är på väg hem så höjer de termostaten eller värmen i huset. Så Google, som vet allt om våra liv tack vare allt vi gör på nätet. De kollar våra privata mejl genom Gmail, eller hur? De sparar sökningar vi gör och så vidare. De kan knappt uppfinna något nytt på nätet. Så de börjar gå rätt ner i den fysiska världen. Och det är många andra som gör det också. Så att nu var det en stor mässa som heter CES, som är en av världens största teknikmässor. Då handlar det nästan bara om de här sakerna och internet kopplade till saker. För att man kan inte uppfinna så mycket mer i mobiltelefoner. Man kan inte uppfinna så mycket mer i tv-skärmar. Ja, nu kommer ju de böjda och det är 4000 pixlar och sånt där. Men hela nästa generations produktutveckling tror man handlar mycket om att sätta internet i olika saker. Och Nest, det grundades av en kille som heter Tony Fadell. Det var också han som uppfann iPodden. Så nu anser man att Google har snuvat Apple lite på att vara först in med internet i olika saker. Och nu kommer Google lära känna oss människor ännu mer. Det här är bara en av deras produkter. En annan är deras rökalarm. Alla har ju brandvarnare hemma. Ni vet hur de fungerar. Det här är en helt ny typ av brandvarnare. Så att den varnar, den pratar med oss istället för att börja tjuta. Och så säger den så här, varning, det kommer rök. Och sen går man dit och det är oftast bara från fläkten, eller hur? Eller något som osar, man steker bacon eller någonting. Så då går man bara dit, så gör man så här då, ovanför den här, så tystar den. Och om man inte går dit och vevar, då förstår man att allt var på riktigt. Och sen så sätter den igång ett riktigt brandalarm. Så att när man tog reda på det, när det här kablas ut i hela världen att Google hade köpt Nest, så började man skicka ut massa roliga tweets på Twitter. Och en som cirkulerade, det var någon kille eller tjej som skrev så här: ja, nu vet man i alla fall om man kommer få annonser från Google. Brinner det hemma så kommer man få en annons att man kan köpa en billig brandsläckare. Men det finns internet i massa olika saker. Nike Fuel Band, det är ett band som man kan sätta som ett armband. Det finns från många leverantörer idag. Det finns något som heter Jawbone också. Som har internet i sig. Och som kan prata med våra glasögon. Från till exempel Google som är på väg ut på marknaden närmsta året. Känner ni till Google Glass? Där man kan se saker i glasögonen. Men du är till exempel ute och cyklar. Du kan se vad du har för puls i dina glasögon. Du kan se om du ska svänga höger eller vänster. Du kan se hur mycket kalorier du har bränt och så vidare och så vidare. Vad skulle ni vilja ha internet i för någonting i ert hem? Kan ni komma på någonting? Tänk så här, tänk vad bra om jag kunde styra den här prylen från mitt jobb via en mobilapplikation. Spisen. Tvättmaskin. Perfekt. Tänk dig spisen. Ställa på potatisen i vattnet. Hemma. Den står under locket. Och sen så när du åker hem så startar du spisen. En produkt som visades på den här mässan var ett kokkärl
då styr du inte spisen, utan du styr själva kokkärlet. Det är uppkopplat till internet. Så det finns många sådana prylar. Vad mer skulle ni kunna tänka er? Värmen. Som termostaten där. Miljövänligt, spar energi. De säger att de minskar elförbrukningen med 25-30% i ditt hem utan att du fryser mer för det. Ja, det finns många olika grejer. Och det här med att internet går in i våra prylar är givetvis en anledning till att vi behöver bra internetuppkoppling. Nästa anledning, det är hela den här generationen, och jag tänker på alla entreprenörer i Sverige, men också världen, men nu pratar om Sverige, som är beroende utav internet för att synas och höras och driva olika slags företag. Vi har ju från början jordbrukssamhälle, industrisamhälle, tekniksamhälle, och nu kommer mycket innehållssamhälle. Människor producerar eget innehåll och driver sina egna kanaler, till exempel på YouTube. Den här tjejen heter Miss Lisabelle. Hon är svensk, hon är 12 år gammal. Hon har 153 000 personer som prenumererar på hennes YouTube-kanal. SF Bio har 1100. Hon har över 50 miljoner visningar på sina YouTube-videos. Och hon pratar om smink, mode och hästar. Det här är en svensk entreprenör. Och på vilket sätt är hon entreprenör? Jo, för att varje visning hon har tjänar hon mellan 3 och 6 öre på. För hon delar annonspengarna med Google. Och det blir ju ganska mycket om man har 50 miljoner visningar. Det här är en av två gamla kompisar till mig. De har ju bränt mig totalt, kan jag säga. Det är två numera väldigt kända tjejer som är DJs. Känner ni till Rebecca och Fiona? Ni känner till Avicii. Och det här är väl på något sätt en nästa export för Sverige. De spelar musik runt om i världen. Och innan de började med det var väl bara 4 år sedan de började. Så höll de på att skämta på sin blogg och kalla mig deras manager och det. Men jag tog aldrig dem på allvar. Det skulle jag givetvis ha gjort. För att de började i samband med den här tiden och gjorde ett webbprogram på SVT Play. Vart kända hela Sverige. De öppnar sin blogg, de öppnar YouTube, de kom ut i världen. Och nu så tjänar de ju relativt mycket pengar. Ja, ni vet att man tjänar pengar som DJ, eller hur? Avicii hade tjänat 130 miljoner de första 8 månaderna 2013. Och hela den här skapande kraften som finns i människor idag är någonting som YouTube verkligen vill ta tillvara på. För att YouTube förstår att de är världens största tv-station. Så att de hjälper människor som skapar innehåll. Så fort de ser att det ploppar upp någon som börjar för mycket visningar, då blir YouTube bästa kompis med dem. De har ett centrum som heter Centrum för innehållsskapare. Där de visar hur man gör bättre innehåll, hur man når ut till sina målgrupper. Och de bjuder in till konferenser. Och då sitter folk från allt som är 10 år och uppåt och nätverkar med varandra. Känner ni till begreppet selfie? Det här är ju tydligen något väldigt trendigt, för till och med YouTube använder det ju på sin bild här. Man står och tar en bild eller filmar sig själv. Och det här med att YouTube vill hjälpa entreprenörer och människor som skapar innehåll, det har ju blivit en stor business nu. Så vi har två stycken svenska företag som också vill hjälpa alla de här ungdomarna. Så fort en stor eller en video börjar trenda på YouTube, då får de ett telefonsamtal från något av de här bolagen. Splay eller United Screens. United Screens, som bland annat grundades av Stina som var vd på Google och som Bonnier har värderat till 100 miljoner kronor. Det här är två olika tv-stationer på YouTube som slåss om att knyta olika YouTube-stjärnor, alltså YouTube-kanaler,
till sitt nätverk, alltså till sin egna TV-kanal på YouTube. Så internet behövs för att vi ska kunna producera allt det här innehållet, skapa alla de här videoserna. Sen har vi det ättre att Finland varit bättre än oss, eller hur? Angry Birds är ju finskt. Var ju många jätteduktiga programmerare i Sverige med bra kreativitet som bygger många fantastiska företagsapplikationer. Men den bästa av dem alla vart ju Angry Birds. Har ni spelat det? Det är kul, eller hur? Mm. Barnen älskar det. Det finns ju Star Wars Edition och Space Edition och allt möjligt. Det går ut på att man skjuter med en slangbälla, en sten eller en fågel och försöker träffa olika klossar som ska falla ner, så får man poäng. Och det, jag tycker att det är lite allmänbildning nästan med Angry Birds idag. Så ladda ner ikväll och sätt er och spela lite, fast inte när någon ser det. Att man ska känna till vad det är som händer. Hur fåglar kan användas till att riva torn och sånt där. Nej, men också att det är så otroligt stort. Att Angry Birds är en jätteindustri som man gör tv-film och man gör produkter, man gör t-shirts etc. etc. Det är väldigt stort. Så att det är bra, tycker jag, att känna till. Och sen har vi alla, några av alla fantastiska svenska bolag. Tänk om de inte hade haft internet. Då hade vi inte blivit terroriserade i de här Candy Crush-spelen. Candy Crush är ett spel som är världskänt. Ett av de mest använda spelen. Och det har skapats av King, som är ett väldigt okänt, konstigt nog, svenskt bolag. Ett väldigt stort, framgångsrikt bolag. Och via Toca Boca, är det någon som har småbarn? Då använder ni Toca Boca, eller hur? Det är också Bonnier som står bakom tillsammans med en kille som heter Björn. Och de bygger barn, eller de bygger spel, barnspel. I utbildningssyfte. Så senast igår, när jag sitter och äter middag, så sitter han som var lite arg här, sonen Leon. Och så sitter han, så färglägger han fjärilsvingar. Och så säger iPaden så här, orange. Pappa, orange heter orange på engelska. Och det är så det funkar, att de lär sig mycket genom de här olika spelen. Och det finns ju många fina bolag. Men ett som är lite intressant, tycker jag, det är det som heter Narrative. De har uppfunnit en produkt så att du aldrig ska behöva glömma igen vad du har upplevt under din tid på jorden. Så du sätter den här lilla kameran, ett halsband eller ett kavajslag eller någonting, så tar den 2 bilder per sekund. Sen sparar du, det är så här life-logging-kamera, så du kan gå tillbaka och se en historia av hela ditt liv. Och det här har fått väldigt mycket uppmärksamhet runt om i världen. Och en av anledningarna till det är att när man ska starta ett nytt företag så kostar ju det pengar. Och de här killarna, de gick till en sajt som heter kickstarter.com och sa: är det någon som vill skänka $50,000 till oss, eller många olika, så vi kan uppfinna vår produkt? Och det är det man kan göra på Kickstarter. Det finns andra, det kallas för crowdfunding-plattformar. Och det var många som tyckte att det här var en bra idé. Så när de räknade ihop kassan sen, då hade de fått $550,000. Och med det utvecklade de den här produkten, och för 2 veckor sedan så stod det så här i DN: Martin i Linköping, Steve Jobs, den av grundarna, en av Sveriges internetentreprenörer. Så det här med att ha tillgång till internet för att kunna bygga saker och bygga spel är också väldigt viktigt. Applikationer, företag. Det här är DreamHack, världens största datakonferens. Den ligger givetvis i Sverige, och det tycker jag vi ska vara väldigt stolta över. Varje år, eller flera gånger numera varje år, så samlas massa människor för att spela dataspel och umgås med varandra. Jag tror ett dygn är det. Det är ett dygn DreamHack är. Ja. Och
då förstår man hur viktigt hela den här spelindustrin är i Sverige. Och spel, när du spelar spel, det kräver inte bara internet, utan det kräver ett fiber med snabb responstid på. Och då kan ni säga så här, ja, men vad bryr jag mig om människor som spelar spel? Det är väl bara att kasta tiden i sjön. Men jag är inte så himla säker på det. Alla känner till PewDiePie. Eller ingen. Men ni känner ju till Ingvar Kamprad. Så då kan ni lägga namnet på minnet PewDiePie. Eller Felix Källgren som han heter. Han är bara 23 år gammal. Och han är svensk. Varje gång han laddar upp någonting på YouTube, så inom ett dygn, har det mer än 2 miljoner visningar. Och det han gör, det är att han berättar hur man spelar dataspel. Så han sitter och filmar live när han sitter framför datorn. Och eftersom att han har så många visningar, så tjänar han ju pengar på det. Jag ska berätta om en stund hur mycket. Men innan ska ni se ut, eller får ni se hur det ser ut på ett filmklipp som han skickade upp när jag gjorde den här presentationen. Det här var 3-4 dagar sedan. Toenails in one day. What is this? Is this old PewDiePie? And that's exactly why I'm making this video. Bet you weren't expecting this video, were you? You can't see the future, can you? You can. You're not my mom. Oh. Anyway, I just wanted to make this video so you bros can understand what's going on behind the scenes, kind of. So, for those of you who don't know, a few weeks ago I moved into a new flat and internet has not been working properly. It's been going on and off. It's been a nightmare. In case you didn't know, I need internet to upload videos and I do that every single day. So it's been so fucking annoying. It's a long story. But anyway, I've been getting a lot of complaints saying like, before you upload 2 videos or 3 videos a day, now you only upload 1. But it's like, I haven't had any internet and I feel like I could have just said, fuck it, I'll just not upload videos until the internet comes back. But I've been working really hard to actually get the videos out for you, bros. And instead I get a lot of complaints that it's not enough. So I just wanted to explain that it's because I haven't had internet. So basically what I've been doing instead is I put the videos on my laptop, I go out with my skateboard, and I steal Wi-Fi from my neighbors. I'm sorry, neighbors. But yeah, that's how I've been doing it. Since I can only make 1 video a day, I've been trying to put a lot more effort into that video. Han fortsätter så där ett tag till. Men man ser ju att det är ju inte... Alltså vem som helst kan i stort sett göra det där, eller hur? Det ser inte jätteavancerat ut. Man har byggt en community i hela världen. Han är älskad i hela världen. För att han är den han är. Och som man beskriver så här. Men hi bros, my name is PewDiePie. Du kan bli en av mina brorsor. Jag är bara en kille från Sverige som gillar att ha kul och underhålla er. Och det som är lite magiskt med den här YouTube-kanalen. Det är att det är den största YouTube-kanalen i hela världen. En svensk kille som är 23 år gammal har över 20 miljoner människor som prenumererar på hans innehåll på YouTube. Det tycker jag är fantastiskt. Och antalet visningar, eftersom man lägger upp så många klipp och det är så många som ser varje klipp, antalet visningar han har haft fram tills idag är 3,5 miljarder visningar. Hade jag varit TV4 eller någon av de här TV-kanalerna så hade jag börjat undra lite vad det är som händer egentligen i vårt samhälle. Så gick in på alla Förlåt? Var det instruktionsfilmer han började? Och han lägger upp instruktionsfilmer, men han skämtar mycket också. Gör lite konstiga ljud så där som man såg. Han beter sig ungefär som han gjorde nyss. Ja, precis. Och då sätter han en kamera bakifrån, så ser man när han sitter och spelar sina spel. Och så säger han, här kan du gå in till höger, här kan du gå upp här kan du hitta den här grejen. Och i spelvärlden så vill man ju liksom knäcka nivå för nivå, eller hur? Man vill komma uppåt i hierarkin.
Så genom att följa honom som är otroligt skicklig på att spela dataspel så blir du själv mer framgångsrik i ditt spelande. Och det här är viktigt för många människor. Så jag gick in på alla bolag och tänkte så här, undra vad den här killen tjänar. Man blir lite nyfiken, eller hur? Han gjorde 7,1 miljoner i vinst. Han omsatte 7,5 miljoner förra året. Tänkte jag så här. Och jag som är konsult. Jag är ju helt... Alltså, vad har jag missat? Först missade jag bli den här managern då för de här super-DJsarna. För jag tog dem inte på allvar. Sådana här DJs. Vad är det, tänkte jag. Och sen missade jag hela den här grejen med att spela tv-spel. Är det någon annan som har missat den? Det är dags för oss att börja, hörrni. Det är aldrig för sent. Så att, då har vi det här med att människor behöver kunna skapa innehåll idag. Man behöver kunna skapa musik, nå ut med musik. Man behöver kunna spela dataspel. Och man behöver kunna sälja sig själv. Och internet och fiber. Jag är inte säljare från Skanova alltså. Men det behövs. För att den här nya generationen människor, jag är kanske lite gammal, men vänta liksom inte på att någon ska ge oss jobb. Utan vi gör det själva. Det är ingen som kommer ge mina barn jobb. Min äldsta son, han var 2 timmar gammal när han började blogga. Han hade jobb som 6 månaders bebis av Brio. Och det är inget skämt. Så att när människor nu behöver nå ut själva, behöver bygga sina egna bolag, så måste vi se till att alla har samma möjligheter. Oavsett om du kommer från en storstad som Stockholm eller varifrån du kommer i Sverige. Den här sajten Etsy, det är en plattform där vanliga människor, du kan stå hemma och snickra, du kan sy, du kan måla en tavla, du kan göra vad du vill. Men vanliga människor går ut och säljer sina hantverk. Det är en jätteindustri. Och Airbnb är en sajt där man går och hyr ut sitt boende. Någon vill komma till Stockholm, jag bor i Stockholm, jag hyr ut mitt hus på Airbnb och så går jag tältar och så stoppar jag pengarna i fickan. Jag skattar också. Och den här typen av tjänster finns det hur många som helst av. Men den nya, den unga generationen måste kunna vara med på de här plattformarna. Och många av dem kommer man givetvis åt genom att bara ha 3G-mobilen eller 4G eller vad man har. Men en del kräver fiber. Inte minst Netflix som tar 1 GB i timmen när du streamar. Det fick jag erfara när min fiber tog slut. För då märkte jag att, aha, det räcker inte att gå och köpa en trådlös router och få 10 gig. Det tar slut på en dag. Så att vi behöver mycket internetkapacitet. Och om man tittar på hur en bild ser ut med hur människor är uppkopplade till varandra i världen över sociala medier, så ser det ut så här. Människor som pratar med varandra. Och då kan man snicksnacka om saker som är obetydliga. Man kan kolla på en YouTube-video från någon i Sverige. Eller man kan sitta på olika forum och hjälpa varandra runt om i världen att bygga fantastiska applikationer som Angry Birds. Och jag skulle inte vilja vara den människan som bodde i ett samhälle eller en kommun där jag inte hade samma förutsättningar som de som bodde i fiberkommunen. För då kan inte jag ta del av hela den här världen. Då skulle jag ju såklart vilja tacka, inte bara tacka för att jag får komma hit, utan jag vill ju också tacka er för att ni fixar biffen så att hela Sverige kan vara med i framtiden och fortsätta skapa fantastiska saker. Tack så mycket.